Vi har pratat om här ikväll om solidaritet och att alla måste ta sitt ansvar, alla 28 medlemsstater. Självklart ska man ta ansvar om man ska vara solidarisk. Men för den sakens skull ska man inte ta bort suveräniteten i varje enskild medlemsstat. Varje medlemsstat har själva rätten att avgöra hur många man kan hjälpa. Vi ser ju att hälften av alla medlemsstater tar ju inte ens emot de rekommenderade kvotflyktingarna. Och nu ska man påtvinga länderna att ta ett ansvar. Och tar man inte det antalet så får man böta. Som sagt, jag ska nämna någonting att jag beundrar inte Angela Merkels beteende när hon på eget bevåg lät Dublinförordningen krackelera. Vad hände efter en vecka? Ja, då fick hon stänga gränsen. Vem var det som bestämde att hon skulle besluta detta? Det gjorde hon på eget bevåg. Jag har så mycket att säga, men jag har ju tyvärr bara en minut. Men integration pratar ni också om. Hur ska ni i Frankrike kunna integrera de här när ni inte ens har koll på era statsfinanser? Tack.